Jag önskar er välkommen hit, välkommen hem till Uppsala och välkommen till denna kulturnatt. Tanken med den här kulturnatten det är att vi ska blicka bakåt. Det är den 25:e kulturnatten. Men vi ska också naturligtvis blicka framåt. För vi hoppas ju naturligtvis på ytterligare 25 kulturnatter. Eller kanske 50-100 kulturnatter framför oss. Men det är ändå lite särskilt att få inleda någonting så stort som en kulturnatt. En massiv manifestation för fria själars uttrycksvarianter. Nära marken måste sjunga mycket högre. Måste lyfta upp vår kärlek ur det torra, låga riset till det synligas nivå. Spindelvävar. Det är det vi måste göra. Förneka inte.